Degerfors assist. Når inte riktigt bollen. Saidi med läget då. För bortalaget. Abdelrahman Saidi försöker göra bort Ludvigsson. Och kommer till ett avslut. Och vilket mål från Abdelrahman Saidi som svarar direkt på ledningsmålet från Hammarby och kvitterar i den 46:e minuten. Jag tänker på ramsan. En slang kan hit och en slang kan dit. Och sen satte han den i närmsta. Ja, det är väl ingen dum jämförelse alls. Det är skottfintar.